står vi här direkt efter matchen mot KRIF där vi förlorar på straffavgörande. Vad säger vi, Timo Leinonen, om denna matchen? Ja, ganska jämn match. Vildkämpande Kallinge och sen KHK var lite si och så idag, men du säger lite si och så. Vad är det som man kunde ha gjort bättre i så fall? Nej, men det är bara titta på hur de kämpar och gör allt för laget och sen att vi kommer inte upp dit med hjärtat och så det får vi ta sen då. Emil Larsson, en skulle jag vilja säga ett derby som hade allt och dramatik utan dess like, straffomgörande. Håller du med Timo lite om att det var lite uddlöst, men inte riktigt hjärta där fullt ut? Ja, det vet jag väl inte riktigt kanske, men vi har ju tillräckligt mycket lägen för att kunna vinna den här matchen, tycker jag. Att, ja, vi bränner väl lite mycket lägen också, samtidigt som ja, det är två kämpande lag, men de ville väl lite mer kanske. Vad gör ni nu? Vad tar ni med er från denna matchen till nästa drabbning? Ja, vad som man säger, det är väl bara bita ihop och tycker vi spelar bra i stundtals i vissa perioder där i matchen som vi kan ta med oss då och ha bra tryck på deras kasse, men ja, måste förbättra avsluten. Tyckte emellanåt, Timo, att det var lite rörigt framför mål. Håller du med om det? Ja, speciellt i första var det lite... Alltså, vi skulle lugna ner oss i egen zon efter första början. Det var lite rörigt här, men sen blev vi lite bättre. Men det var lite rörigt idag, som du sa. Bara bita ihop, grabbar, och ge gärna till för nästa match och lycka till framledes. Tack så mycket. Tack. Daniel Basar, hyllad på introt, hyllad av KRIF-fansen, tillbaka i Telenor Arena som en vinnare. Hur känns detta? Ja, det känns fantastiskt kul att vara tillbaka i arenan. Det är kul att spela inför den här publiken. Idag är de inte med mig, men det är ändå kul att vara här. Jag gillar och trivs i arenan. Du tystade dem ganska ordentligt i avgörandet här, så att säga. Ja, jag får mycket skit under matchen. Man hör dem skrika det ena och det andra, liksom, men det taggar bara en, så jag tänkte bjuda tillbaka på en grej. Så är det ett derby som innehöll allt dramatik och en riktig straffar och var även en straff mitt i matchen också. Vad säger vi om matchen generellt? Ja, jag vet inte. Jag tycker Karlskrona börjar bäst. Vi är nervösa. Vi är inte riktigt på tå, tycker jag. Sen tar vi över och har många chanser att ta ledningen där. Sen i andra spelar vi ganska bra. Jag tycker Karlskrona är lite bättre chans än oss ändå. Ja, men vi kommer tillbaka på starkt sätt där. Ja, fantastiskt sätt ni kommer tillbaka på. Jag kommenterade då tillsammans med Tommy Larsson från KRIF och han tyckte att vi tyckte tillsammans att ni var lite yviga och lite för på, så att säga, vilket gjorde att ni lugnat ner så kanske det hade blivit ännu bättre, kommit upp ett snäpp till, men det löste sig ändå, eller vad säger du? Ja, det är som sagt, vi går bort oss lite för mycket, vi är för ivriga och vill framåt, men det är vilja. Det är unga grabbar som vill framåt och de jobbar och sliter och vill lite för mycket, det kommer med rutin helt enkelt. Än en gång grattis Daniel Basa till vinsten idag. Tack så mycket.